I min praktik och i min forskning så tittar jag ju väldigt mycket på hur design och konsthantverk kan agera samhällsförändrande. Jag har jobbat med den rutiga skjortan som en lesbisk identitetsmarkör. Den rutiga skjortan kan ju kopplas till olika saker, men jag har kopplat den just till en lesbisk identitet. Och med det också ett utmanande av heteronormativitet. På utbildningen textil, kropp, rum, där jag är professor, så har ju studenterna möjlighet att jobba både med kroppen men också gå utanför de fysiska rummen och se på samhället i stort. Och i de här utbildningarna, så på masternivå framförallt, så har man ju ett stort eget individuellt projekt där man kan forma utbildningen utifrån sina egna intressen i väldigt hög grad. Och där är jag ju en guide eller en bollplank eller handledare och sen examinator. Sen så tror jag att studenterna generellt är intresserade av samhällsfrågor och vill gärna diskutera, vill gärna placera sina arbeten i någon samhällskontext. Och det uppmuntrar jag ju till.